Strax långfilmen Den demokratiska terroristen. Men först ska vi fortsätta vara lite nostalgiska. Så ska det låta kommer ju att säsongstarta till våren. Men innan dess på fredag får vi några axplock ur tidigare program. I Så ska det låta, fredag, i ettan. Vem är det? Martin Wallin. Ni är övertygade om att han är rätt man för det. En hemlighet som måste bevaras till varje pris. En sammanslutning beredd att offra allt för att nå målet. En oskyldig som fastnar i deras nät. Var det en tillfällighet att det var jag som lämnade paketet? Jag hoppas du inser vilken risk du utsätter oss alla för så länge man lider på fri fot. Svensk dramaserie i tre delar, tre dagar i rad. Taurus, seriestart, nyårsdagen, etan. Taurus, ny serie regisserad av Richard Petrelius som också regisserade Skärgårdsdoktorn. Stellan Skarsgård som Carl Hamilton i Den demokratiske terroristen är den tuffaste av svenskar som visats på bio. Så skrev en